10 långsammare än Inge Löfseth, så är det. Nu bättrade han på det där en aning. Han bättrade på det med 2 tiondelar faktiskt. Han är reaktionsstyrka ut med 0,52 sekunder. Han ligger fortfarande kvarlistan av 2 efter. Men vi kan nog sluta till att det spelar ingen roll. De kommer att välja sina körtider och därmed det beräknade handikappet som emellan baseras på de körtider de har presterat. 8.50 som snabbast för Inge Löfseth, 9.48 som lyckas för Anders Wenzel. Ja, det där är en underbar procedur. Det är Per-Åge Nygård från Narvik i Norge med sin Volvo-motoriserade dragster. Och han har ju minst sagt en speciell startprocedur. Jag ska bli Kyle the Press Guy ute och kikar och är lite förundrad över. Jag har alltid vetat att man i England lyckas med de mest fantastiska saker. Med Jaguar-texter och med märkliga stickar och kombinationer.